godt imot Sissel Kyrkjebø, Peter Valbekk og Hanna Helkvist. Jo, men jeg tenker på med svininfluensaen og sånn at nå skal man det jo ikke... Kjenner du, tykker du det ubehagelig å ta folk i hendene på det settet? Så dere har ikke angst for denne for fysisk kontakt? Vaske hendene hele tiden. Vaske hendene hele tiden. Vaske hendene hele tiden. Jeg holder på med denne spriten hele tiden. Jeg lever normalt faktisk, altså, det her med svininfluensa. Jeg tykker det litt hysteri, det må jeg si. Jeg tror det litt, det har gått troll i det der, at man skal være litt redd og sådär. Men kul att höra att ni pussas på kinden fortfarande där. Ja, där trodde jag det var hade helt. Ja. Här känns det ju som att vi nu har fått ett helt nytt sätt med regler att förhålla oss till. Och att det har ju varit vanskligt och eller svårt nog alla dessa reglerna. Det jag får lite dåliga vibrationer man hör på det namnet massvaccination. Det låter lite hemskt. Ja. Eller? Ja, blir det lite massvaccination låter lite hemskt. Ja, tycker det låter mysigt på något sätt. Alltså det är ju vanlig influensa som har liksom fått helt hiskeliga proportioner eller hur? Ja, jo, folk den, dör ju. Ja. Ja, men det är ju det dör folk måste ju någonstans vänta. Det är ju jag tillhör ju inte riskgruppen. Nej, så det är lätt för dig att sitta här. Små barn. Ja, men vi försöker hålla lite oss ifrån lite så där typ vaccination och medicamenten så gott det går och liksom jag tror det ska nog bra. Små barn och så ska nog inte om man till exempel har allergiska besvär och så här så är det inte så bra att reta immunförsvaret med för mycket medicamenten. Jag tror att man ska försöka hjälpa immunförsvaret och inte ha så mycket sprutor. Det är min uppfattning men så jag kan ju ha fel. Jag kan hålla med om det. Du är ju inte läge, Valbekk. Nej. Men jag kan ju ha fel som sagt. Men det du kan ha rätt i är att när vi snackat om höflighet och sånt så är vi ju kanske vi är allredan lite skandinaviska sånt vi snackar så mycket med grannar eller nabor och pratar på bussen och nu ska vi kanske isolera oss ända mer. Mm. Jag hade en kompis som en hon vet i jobb och måste jobba och media flyger det svårt för landet. Jag vet inte men här var du tagit en liten plats för det är ju väldigt påtagligt va. Ja, man ska väl ju ansvinga för att säga Frankrike. Men du är det så stämmer det att man alltså i Belgien har lagfört att varje medborgare måste vaccinera sig? Är det bara bluff? Det vet, till det vet jag inte. Vet ni om kan vittne på om är att vi har inte förändrat vår måte att vara på. Men för jag har hört det är framdeles vi hilser på varandra, vi tar varandra i handen, vi kysser på kinden och men du man är i det mer höflig med varandra i Frankrike har jag förstått. Alltså höflighet är en del av måten att uppföra sig i offentliga rum på och om du är ohöflig så uttrycker det förakt eller det uttrycker att du utstöter den andra från det gatan och säger klocka. Utan att säga god dag fru. Det är lite för mig faktiskt. Det är det du tar omgång för mig. Ta emot Rosenborgs tränare och Sveriges nya förbundskapten Erik Hamrén. Du ikke bare tar folk i hånden, du kysser til og med kvinnene på hånden. Ja, men jeg har jo sittet og lyssnet på det, så det ja. Måste jo gjøre et bra inntrykk. Du er tydeligvis vaksinert. Nei, men jeg er litt inne med Peter, at jeg tror heller ikke på det. For det første, gratulerer. Tusen takk. Du er tydeligvis vaksinert. Nei, men jeg er litt inne med Peter, at... Jag tror heller inte på det. Du har då fått en jobb som väl var vansklig, svår att säga nej till. Ja, det måste man säga. Om man älskar fotboll så tror jag alla tjejer och killar som älskar fotboll drömmer att få spela på landslaget. Det gjorde jag när jag var liten grabb hemma i Ljusdal, men tyvärr gick mitt knä sönder och då var det inte så då fick jag börja träna fotboll och om man är svensk så är ju att vara svensk förbundskapten är i mina ögon det bästa jobbet du kan ha, det största jobbet du kan ha. Och så har du läste jag i ett intervju du är också svensk mäster i bugg. Nej, stopp. Eller du var med i alla fall ett svensk mästerskap? Ja. Ja, det är kanske inte helt detsamma. Nej, det är många som är, det är många som är med. Vad är det på norska, det är svin? Ja, bugg det är rocken där. Ja. Vad är det? Bugg och rock'n'roll. Kan ni visa bara vad det är? En sån där. Kan ni visa bara vad det är? En sån där. Där.
Där. Där. Där. Jag får lite dåliga vibrationer. Man hör på det namnet massvaccination. Det låter lite hemskt. Ja. Eller? Ja. Blir det lite massvaccination? Låter lite hemskt. Ja. Tycker det låter mysigt på något sätt. Ja. Tycker det låter mysigt på något sätt.